så sticker man in fingret där när han går, då får man sig veckans överraskning. Vilket har hänt i och med att jag har bensinkran här. Här har jag en EPA-traktor byggd på en AA Ford. Någon gång i början på 40 troligtvis, av någon bysmed i Rättvik. Vem vet jag tyvärr inte, men ja, han har bra fantasi i alla fall kan vi väl säga. För han är ju både kortad och för smal, om man säger så, mot vad han ska vara. Vad har du gjort med på den då? Ja, när jag köpte den så satt ju, där fanns ju ingen kompression i. Den var helt kompressionslös. Så jag smord lös kalvringar utan att ta isär motorn faktiskt. Med diverse gosiga produkter. Så en vacker dag så hade jag kompression på 2 cylindrar och han startade på 2. Bara att jag fick i tändelar då, så. Ja, och sen fick han gå varm och sen gick han på 3. Och blev varm på 3 och sen gick han på all 4 och sen har han gått. Sen är det ju så att det är ju gamla grejer och däck och sånt här är ju det som var när jag köpte den. Som man säger. Och det går att få dem att hålla luft ett litet tag men inte så länge. Vet du vad den användes till uppe i Rättvik? Den... Ja, det var ju innan de hade råd med en traktor. Så det var väl någon bonde där som antagligen hade beställt den här av smen då. Han ville väl gå över det från häst till traktor, men han hade inte möjlighet kanske att köpa en traktor just då, utan då beställde ju en EPA-traktor. Vad har du den till då? Jag har den också till, den här också till att åka med, liksom. Det är en sån där frän grej. Den är bara rolig att ha, just att han funkar och ser ut som att han inte gör. Det är ingenting som är moderniserat, om man säger så, på den här, utan det som är, det var. Så du har inte gjort just någonting mer än att få igång den? Ja, få allt att fungera och smorta upp hjulspindlar och bromsar och sånt här då. Det är ett elände kan jag säga att försöka göra någonting som ser gammalt ut. Som att det har stått ut i 50 år. Och ändå fungerar det, man säger. Det är skitsvårt med det mest. Men du vill alltså inte laga något så att det ser nytt ut? Nej. Du vill att den ska ha den här, han ska ha sin patina. Det här är rätt. Det här är en historia. Jag önskar han kunde prata ibland. För han har nog sett mycket konstiga saker. Vad tror du han skulle berätta då? Oj, oj, oj. Jag vet att den här kylen här, eller kylegrillen. Den är troligtvis från en Mercedes lastbil. För han har varit delad, så antagligen en gång i tiden har han varit betydligt bredare än vad han är idag. Och jag tycker att jag har sett på en Mercedes lastbil, så jag gissar han är från en sån. Men de vill ändå ha Ford-märket fram där. Ja, det var nog påsatt långt senare det, gissar jag. Ja. Och vad sa du här om de här däcken då? De var original. Det är de som satt på när jag hämtade den. Ja. Och jag har inte velat byta den, för jag vill ju ha gammal stil på den. Så jag tänker att byta slang i det här däcket. Och så ha kvar däcken med lite mindre luft i bar. Ändå är det här det är det bra däcket. Det andra på andra sidan, det är sämre. Och ändå har det luft i sig. Tyvärr har det ju tagit bort bromserna fram på dem då. Det var ju mekanisk trumbromser. En gång i tiden, men det är ju bort tejet alltihopa. Mm. Och så är det framlamporna, de måste vara ifrån en Grålle. Det är 100% identisk med en Grålle. Och sen är det ju grå i botten. Jag vet inte hur färg jag har lyckats att stanna på den, men... Det kanske är någon som har gjort någon gång i tiden. Och ratten här, vad kan vi... Det har en liten specialare säga också. Jajamensan, rattfäste är ju lite speciellt. Det är faktiskt jag som sett dit den här. För det fanns ingenting kvar att sätta ratten i. Utan den var bara påträdd på axel. Och jag var lite rädd att tappa när den var ute och åker. Draganordningar har ju jag gjort då, just för att kunna ha en vagn efter. Normalt sett är det ju den här som är draganordning på den. Vilken då? Den här grovsprinten här uppe då.
Det var ju drag på en ifrån början där, så resten ner här, det gjorde jag bara för att kunna hänga kärr på. Och du drar ibland? Jajamensan, han är superstark igen. Det är ju så kallad trycksmordmotor i och med att det är en AA-Ford. Och trycksmörjning på dem, det betyder att han pumpar olja som rinner genom motorn och ner. Så det har ingenting med tryck att göra. Utan han bara pumpar olja från tröget som får rinna ner genom motorn. Det är en lite speciell variant. Sen här i bröstet på den här sitter faktiskt inställningsverktyget för tändning. Den här tappen, den skruvar man ur och så vänder man på den och sticker in den. Då är det motsvarande grop i drevet här inne. Då vet man när man har övre dödläge på ettan cylinder. Då kan man ställa bryterspesser och sånt här efter det. Så det är ett inbyggt verktyg i motorn. Den är ju ganska trevlig tändkabler eller vad vi ska kalla det för. Det är bara mässingsbläck som är böjd. Så sticker man in fingrarna där när han går, då får man sig veckans överraskning. Vilket har hänt i och med att jag har bensinkran här. Så när den är i närheten av den här T4-ans cylinder med fingrarna när du stänger eller öppnar kran, då blir det spännande. Det var ju en ganska modern makapär, den här AA-Forden, för tydligen kunde man beställa dem med eller utan elektrisk start. Och den här är beställd med elektrisk start och dessutom 12 volt. Den måste ha varit väldigt tidigt det. 1928. Så. Den är lite speciell. Jag ser det ut som det skulle kunna göra lite ont att sitta. Ja, jag vet inte vad som har hänt riktigt i vinter här, men det här var ju vad jag fick lov att försöka få till för att gömma ett modernt batteri, för det tyckte jag inte var så snyggt på den här. Då gömmer vi batterien i det här istället. Och då är ju det även ett kaffebord här när man stannar. Stannar och tar lite rast så kan den ställa upp kaffekuppen här och må lite gött en stund.